Tjena allihopa, det är Nejmi som är tillbaka. Och nu ska jag spela Vector. Och nu ska ni få se hur jag spelar. Okej, den här har jag spelat förut, jag klarade alla de här banorna. Fast någon sa till mig att jag skulle spela den här och lägga ut på YouTube. Då gör jag det. Okej, Vector, det är sån här parkour, freerunning eller jag vet inte. Ja, jag håller på med sånt här. Parkour, det är ju roligt. Vad? Och vad heter det? Ja, jag brukar göra, jag har en grupp så här. Ja, vi har en Instagram som vi har en parkour där. Det heter parkour_bb. Nu kör vi. Där är jag. Men hallå, var tysta! Var tyst! Håll käften. Håll käften, jag är stressbög. Det är man käften, jag kommer slå sönder det, jag svär. Okej, vänta, nu kör vi. Förlåt att mina bröder stör. Oh shit, vad fan kastar det? Den spelen är bra ju. Den framsläpp. Jump Sabra. Brorsan. Där är jag när jag är i rummet för min lärare. Jag gick varsittning när jag gick i 4. Nu gick jag i 6. Brorsan! Klarat den här banan, nu är det bana 2. Nu kör vi. Alltså den här spelet tänker jag göra det där, för den är fett tråkig. Men den är lite rolig. Jag har kört den. Alltså fuck. Den är lite rolig. Jag har kört den. Ska ändå. Så what the fuck. Jag måste ha pengar för att köra den här. Men jag ska köra där. Nu kör vi mannen. Nu kör vi brorsan. Var tyst. Vänta. Kör. Nu kör vi brorsan. 100 miljoner subscribe för den här videon. Nu kör vi brorsan. Aj. Aj. Spinning. Aj, oh fuck. Damn! Nejmi like. Yo. Fuck, the police comes right from the underground. The old niggas got a back piece of brown. Aj, brorsan. Oj, fuck. Alltså, det här är min lärare bakom mig. Nej! Fuck, den har inte fått mig. Jag kommer vilja att det ska vara. Så här är rummet från kvarsittning. Med mina vänner. Jag parkour i rummet. Som får jaga efter oss. Hur många stjärnor jag ska ge den här spelen från 1 till 10 ska jag ge den 5. Den är lite bra. Spinning. Aj, brorsan! It's going down for it. Brorsan! Alltså vet du? Okej, jag är klar med den här videon för den här spelen. Jag ger er en. Den här är fett tråkig. Från 1 till 10 jag ger er en. Inte ens 1, 0. Den här spelet suger. Hej då.